talet eller? Eller ska vi gå rätt på fika? Ja. Äntligen är vi igång. Och även om vi har blivit betydligt fler kristdemokratiska riksdagsledamöter och medarbetare sedan valet i höst, så är det ändå inte riktigt så här många kristdemokrater på plats i riksdagen en vanlig vecka. 1200 kristdemokrater. Om ni bara kunde se vad jag ser. Det är vackert faktiskt. Och som vanligt, vilket jobb de har gjort. Tack till David Gelinder, Gun Öjebrandt och tack till alla andra kära örebroare för att ni har gett oss ett så hjärtligt mottagande. En varm applåd! Idag så kommer jag att tala om vad det är som har gjort att vi idag är Sveriges tryggaste parti att hålla i handen när det stormar politiskt. Varför göken är politik när den är som sämst? Och varför ett EU som är lagom, det är ett Europasamarbete när det är som bäst. Sist men inte minst så tänkte jag att Löfven skulle få sig en släng av sleven också. Och jag tänkte förklara varför värderingsdebatten 1964 är lika relevant 55 år senare. Hur många har vi här inne som var med 1964? Det är bra om Alf, om du räcker upp handen. Ja. Det är några stycken. En särskild applåd till dem tycker jag. Ja, Peter var ju inne på det. Vilket år vi har haft. På sätt och vis så känns det som en evighet sedan vi möttes för kommun- och landstingsdagar i Jönköping. Det var god stämning då, faktiskt. Då som nu. Men det blåste också kraftig motvind i opinionen. Vi sa då att den kommande valrörelsen, den kommer att passa oss perfekt. Men att den kommande valrörelsen måste handla om välfärdssveket. Om det svek som drabbar patienter, äldre, barn och de som bor i utsatta områden. Om att välfärdslöftet kan och ska återupprättas genom kloka prioriteringar och ett stopp för slöseri med skattemedel. Vi sa att goda prioriteringar, det kräver goda värderingar. Och att det bara är genom att stå fast förankrade i den judisk-kristna etiken, vårt etiska modersmål, som vi kan sätta stopp för framväxten av parallellsamhällen. Utifrån detta så vågade jag mig på en förutsägelse. Jag sa att den kommande valrörelsen, att den skulle passa oss kristdemokrater just perfekt. De flesta förståsigpåarna, de bara fnös. De hade ju redan skrivit ut oss i riksdagen. De hävdade att vårt budskap var hopplöst i otakt med tiden. Och att vår valvaka skulle bli en likvaka. Jag hade ganska roligt på våran valvaka. För tyckarna, de missade ett par detaljer. De glömde bort väljarna som ju ännu inte hade sagt sitt. Och de underskattade vår folkrörelse. Kraften hos tusentals engagerade partimedlemmar som kämpar för vad vi tror är rätt och sant. Kraften hos tusentals kristdemokrater som sätter upp affischer, delar ut flygblad, pratar med grannarna, med jobbakompisarna. Kort sagt, de underskattade er. Och det var ett stort misstag. Och jag måste bara få säga det. Kan ni fatta att vi sedan januari har fått över 4000 nya medlemmar i KD-familjen? Är det inte fantastiskt? Okej, tillbaka till ordningen. Min uppmaning till er då för ett år sedan var, minns ni vad det var? Väck KD-rebellen till liv. Och det gjorde vi gemensamt. Vi gjorde en av de starkaste valrörelserna i modern tid. Och vi vände en 20-årig nedåtgående trend till en 40-procentig storleksökning. Och jag vill bara säga det. Jag vet att ni har jobbat hårt för detta. Jag vet att ni kommer att hålla er ödmjuka inför våra framgångar. För ni har slitit så hårt. Jag vet personligen hur det känns. Från djupet av mitt hjärta. Jag är så stolt över att få vara partiledare för detta parti och att vi har gjort detta tillsammans. Tack!
Men man kan ändå undra, trots att vi var med allihopa, vad var det egentligen som hände i valrörelsen? Vad var det vi gjorde? Jag tror att det var så här. Vi utmanade vänstern där de trodde att de var som starkast. I frågor som de ville tala om. Välfärd, klimat, jämställdhet. Stefan Löfven sa före valet att det här skulle bli en folkomröstning om välfärden. Och vi svarade, bring it on. Vi ville ha ett välfärdsval. För vi hade sett vad många andra partier faktiskt inte såg. Att den svenska sjukvården sviker många människor. Att vårdköerna hade fördubblats under den rödgröna regeringens 4 år vid makten. Att blivande föräldrar var rädda för att inte få en förlossningsplats. Och att 40-talisternas äldreboenden ännu inte hade byggts. När BB Sofia i BB Sollefteå slog igen portarna och ABF började erbjuda kurser i bilförlossning, då var det vi som uppfattade vad det var. En tjutande larmsignal om ett sviket välfärdslöfte. Jag tror att för Stefan Löfven så var nog det där med en folkomröstning om välfärden mest en slogan. Han var inte beredd på att vi skulle anta utmaningen, men som vi gjorde det. När de kampanjade för grön omställning av fordonsflottan, ja, då var det vi som påminde alla om att det faktiskt krävs kärnkraft för att ladda de elektriska bilarna. När de tog strid för genuspedagogiken, då stod vi upp för mindre barngrupper på förskolorna. Mer tid för varje barn. Vi ger det lite tid. Allt går inte att regissera, man ska ha lite flit också. Men vi stod också upp för ett arbetsliv som inte pressar kvinnor till utbrändhet. Men viktigast, när de lovade att bara hälla pengar över landstingen, så svarade vi att det behövs ett helt nytt sjukvårdssystem bortom de föråldrade landstingen. Socialdemokraterna, de kollapsade i landstingsvalen medan vi bara stormade fram. Nu är det bara Västerbotten som fortfarande har en rödgrön landstingsmajoritet. Kristdemokrater, valet 2018 blev sannoliken en folkomröstning om välfärden. Men det blev en omröstning som vi vann. Vi utmanade inte bara vänsterpartierna i de frågorna som de ville tala om. Vi gjorde det även i frågorna som de helst ville glömma. Vi påminde dem om de framväxande parallellsamhällena. Om utanförskapet, den radikala islamismen och om de kriminella gäng som plågar hela bostadsområden. Vi talade om det bortglömda svenska hjärtlandet, våra små och medelstora samhällen. Om de som blev kvar när de rödgröna partierna satte sig i sina tystgående Teslor och sträckkörde in till storstan. Allt det talade vi om. Och jag säger er, vi måste fortsätta tala när andra tiger. Vi ska fortsätta vara en modig röst i svensk debatt. Annars kommer framgångarna ta slut. Det svåra är inte att nå framgång. Det är att förvalta framgång. Så gläd er några minuter varje gång en mätning visar att vi fortsätter att vinna väljarnas förtroende. Men stanna inte upp. Kristdemokratin i Sverige har mycket kvar att göra. Vänner, när det stormade som mest i politiken, då stod vi stadigt. Och vi tog strid för det vi tror på. Och därför lyckades vi också få igenom en borgerlig budget i Sveriges riksdag. Tack vare oss så styr Sverige just nu av en budget byggd på det som var alliansens gemensamma reformagenda. Det betyder att vi just nu gör skillnad varje dag för varje medmänniska. Och jag skulle vilja ge några exempel. Den där kömiljarden som Göran Hägglund införde och som Gabriel Wikström avskaffade, den är nu inte bara tillbaka, den är fördubblad. Den fritidspeng som Maria Larsson drev igenom och som Åsa Regner ryckte bort,
Den satte vi tillbaka där den hör hemma, hos barn i familjer som lever på försörjningsstöd. Och det gåvoavdrag som Kristdemokraterna skapade och som Socialdemokraterna kapade, ja, det, mina vänner, kommer snart åter civilsamhällets kämpande eldsjälar till del. Och det fungerar åt andra hållet också. Den särskilda löneskatten, smaka på det ordet, den särskilda löneskatten för äldre, som Magdalena Andersson lagt på alla arbetsgivare som har äldre anställda, den tas nu bort. Elcykelbidraget, den här riktade satsningen på några av samhällets minst utsatta, ja, det har fått utgå. Och Jämställdhetsmyndigheten, som främst gjort sig känd för sin enkönade ledningsgrupp, för sin dåliga arbetsmiljö och för att ha satsat pengar på menscertifiering av arbetsplatser. Nej, den prioriterade vi inte heller. För så är det. Politik är prioriteringar. Och i valet mellan att hjälpa ett fattigt barn med fotbollsavgiften och att hjälpa en ekonomichef att elcykla till jobbet, det är faktiskt ett ganska lätt val. Och det här är inte någon servettskiss. Det här är en stark och rättvis budget. Och Kristdemokraterna är en stark och rättvis röst för den som ingen röst har. Men säg den glädje som varar. Mycket av det vi gjorde, det är nu hotat. Det rivs upp när januariöverenskommelsen nu ska genomföras i praktiken. Och jag skulle vilja stanna till där en liten stund. Ni har inte så mycket val, men jag stannar till här nu. Och nu går jag vidare. Vad är egentligen januariöverenskommelsen? Det är en politisk överenskommelse mellan partier som förenas, inte av vad de är för, utan enbart av vad de är emot. Och konsekvenserna blir bizarra. Centerpartiet ska nu försvara friåret. Kul för dem. Socialdemokraterna ska plädera för slopad värnskatt. Miljöpartiet ska driva fram ett språkkrav för medborgarskap. Och Liberalerna ska försvara satsningar på vindkraft. Man kan inte bygga ett samhälle på att leka, ska vi byta åsikt med varandra? Marknadshyra mot ministerpost, ministerpost mot grön skattesmäll mot statlig skola. De många och stora problem vi står inför måste mötas av en sammanhållen åtgärdslista. Och det kräver ju i sin tur också en sammanhållen vision. Vårt besked till våra tidigare alliansvänner lyder: vi klarar det. Vi klarar det tillsammans i mängder av kommuner och landsting. Det kan ju ni vittna om. Och vi måste åter klara av det på nationell nivå. Bristen på värdegemenskap i januariöverenskommelsen, den börjar redan lysa igenom. Titta bara på de motsägelsefulla beskeden om den kommande skattereformen. Ingen vet riktigt om skattetrycket kommer att gå upp, om det kommer att gå ner, om det kommer att gå i sidled. Det beror helt enkelt på vilket parti man frågar. Men en sak står klar. Inget av partierna tycks prioritera en rimlig skattebörda för barnfamiljerna och för den breda svenska medelklassen. Centerpartiet och Liberalerna, ja, de har redan bränt av sitt krut på sänkt skatt för ganska smala grupper av höginkomsttagare. Miljöpartiet, de vill höja skatterna på energi och drivmedel. Och Socialdemokraterna, de siktar som vanligt på att höja alla skatter som går att höja. Det är ju ändå konsekvent, så att säga. Alla de enskilda punkterna, ja, det är förstås inte dåligt. Men helheten är det. För om alla får som de vill, om de rödgröna partiernas skattehöjningar används för att finansiera de liberala partiernas skattesänkningar, ja, då blir det landsbygden, det blir barnfamiljerna och medelklassen som får skramla till mellanskillnaden. Snittsvenskarna, verklighetens folk om ni så vill, ja, de kommer inte att märka när värnskatten försvinner. De
De kommer bara att märka att bensinskatten höjs och att bolånen blir dyrare. Och det är därför vi kristdemokrater är så skeptiska. Inte för att vi gillar värnskatten. Vi sänker gärna skatter. Men vi prioriterar de som tjänar minst. Och när vi sänker skatten på arbete, då gör vi det för alla som arbetar. Det är så man bygger ett samhälle som håller ihop. Och vill regeringen och dess stödpartier göra något annat, ja, då kommer de att få göra det utan oss. Kristdemokraterna kommer aldrig att sätta sitt bomärke på en skattepolitik som bara ser var 20:e invånare. Mina vänner, ingen kan ha missat det beslut som vi fattade nyligen. Det som handlar om hur vi ska klara av att navigera i det nya parlamentariska läge som råder sedan januari. Men jag skulle ändå vilja säga någonting om bakgrunden till det här beslutet. Sedan 2010 så har riksdagen varit förhindrad att arbeta normalt. Det var då Sverigedemokraterna valdes in första gången. De övriga partierna, inklusive vårt, intog alla samma position. Sverigedemokraterna skulle isoleras. De skulle inte få de poster som de enligt praxis hade rätt till. De skulle inte ta plats i utskottens presider. De skulle inte samtalas med. De skulle inte ens få sitta vid samma bord i riksdagsfiket. 8,5 år senare så vet vi var den vägen ledde. Vi försökte isolera dem, men isolerade istället oss själva. Vi försökte marginalisera dem, men placerade dem istället i centrum för hela samhällsdebatten. Och den här ringdansen runt SD har hindrat regeringar från att regera och oppositionen från att opponera. Och väljarnas förtroende för politikens förmåga, den har sjunkit därefter. Efter det senaste valet så blev låsningen total. 131 dagar som borde ha använts till att sjösätta reformer och lösa problem kom istället att ägnas åt någonting som skulle kunna låta som en ganska dålig filmtitel. 2 statsministeromröstningar, 3 sonderingar, 7 talmansrundor och 97 presskonferenser. Kristdemokrater, ingen här inne hyser några varma känslor för Sverigedemokraterna eller Vänsterpartiet för den delen. De delar inte vår ideologi och vi delar inte deras. Så har det varit och så kommer det att förbli. Men viljan att driva vår politik måste vara starkare än motviljan mot andras. Vi kan inte svika de som anförtrodde oss sina röster eller de som behöver vår hjälp. Vi kan inte, får inte låta ett stormigt hav stoppa oss ifrån att segla mot vårt mål. Vi kan göra gott även under svåra omständigheter. Jag vill ge 2 konkreta exempel. För en tid sedan så la Vänsterpartiet i riksdagen ett förslag om dövtolkar till hörselskadade i livets alla skeden. Vi ansåg att förslaget var bra och Acko Ankarberg Johansson, som numera leder riksdagens socialutskott, hon lyckades skickligt, med skickligt arbete att få hela utskottet att ställa sig bakom det. Vi gruvade oss inte för att förslaget kom ifrån Vänsterpartiet. Istället så hjälpte vi dem att få hela riksdagens stöd. En tid senare så tog en av våra nya riksdagsledamöter, Hans Eklind, en Örebroson, ett initiativ i socialförsäkringsutskottet. Han ville stärka rättssäkerheten för kristna konvertiter som söker uppehållstillstånd i Sverige. Och hör och häpna. Han lyckades övertyga både Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet att stödja oss. Och nu räcker det förstås inte med KDVSD, så initiativet föll. Men kort senare meddelades från regeringspartierna att de nu går vidare med frågan. Och det var faktiskt så att ett grönt språkrör, jag ska inte nämna några namn, men vi kan kalla honom för Gustav. Han gratulerade mig i en lättflörtad publik idag alltså. Undrar vad det beror på. Ja, han gratulerade mig faktiskt personligen till att vårt initiativ nu blir verklighet.
Det här är ett exempel som visar att vi kan göra en samhällsinsats även i ett till synes omöjligt läge. Hans och Akko satte värderingarna främst. De satte resultaten på högsta hyllan och la den där partiprestigen i byrålådan. Och de gjorde rätt. För det är viktigare att hjälpa utsatta människor i deras vardag än att hjälpa andra partiers arbete i riksdagen. Det är större att klara av att se sig själv i andra än att alltid se fiender runt varje hörn. Det är så här. Det är så här riksdagen är tänkt att fungera. Det var så här riksdagen brukade fungera. Och det är så här vi vill att riksdagen åter ska fungera. Men så kommer vi till den här frågan om samarbete. Organiserat samarbete, det har vi sedan januari endast med Moderaterna. Vi vill och hoppas att i framtiden åter ska bli möjligt att ha det med Centerpartiet och Liberalerna. Men med de andra fyra, de som vi inte ser som möjliga permanenta partners, med dem måste vi kunna föra konstruktiva samtal. Jag tror att det är det som är vägen ur den här rondellen som svensk politik har blivit. Och tro då inte för ett ögonblick att jag inte förstår hur svårt det här känns för en del. Det gör jag. Men jag är övertygad om att vi har valt rätt väg. För när de där skräniga inslagen har sänts, när soffdebattörerna har tagit av sig tv-sminket och när gårdagens tidning ligger i botten på någon fågelbur, då återstår obestridlig fakta. Vi kristdemokrater är så grundmurat trygga i våra värderingar att vi inte behöver vara rädda för andras även om vi ogillar dem. Vi känner kristdemokratins gränser och vi kommer aldrig någonsin att överträda dem. Den där folkrörelsen som jag talade om i början, den som är kristdemokratins valmotor, den startar nu på nytt i och med den här helgen. Sveriges riksdagsval med efterspel är över. Nu gäller Europa. Och jag säger samma sak nu som jag sa i Jönköping för ett år sedan. Den kommande valrörelsen, den passar oss perfekt. Inte bara för att vi för första gången på väldigt länge kommer att inleda en valrörelse i medvind och vackert väder, utan för att vårt förhållningssätt till EU, det är inte någonting som vi jämfört med vissa andra partier kom på igår. Vårt besked är att den som hjälper oss att skicka Sara Skyttedal, David Lega och om vi jobbar riktigt, riktigt hårt, även Lisa-Maria Norlin till Bryssel, den personen tar ställning för europeiskt samarbete men mot en europeisk superstat. Vi arbetar för ett lagom EU. Jämför det med hur det låter från Liberalerna. De har flera omgångar sagt ja till att låta EU ta ut skatt. Ett uppenbart brott mot den gamla principen om svenska folkets rätt att sig själv beskatta. Och vänsterpartierna, inklusive det en gång så EU-fientliga vänsterpartiet, ja, de röstar gärna för åtgärder som innebär att Europaparlamentet tar riksdagens och de andra nationella parlamentens plats. Vi vill inte gå den vägen. Svenska folket vill inte gå den vägen. Medborgarna i så gott som alla EU-länder vill inte gå den vägen. Men inte heller vill de lämna EU. De vill ha vad vi erbjuder. Ett lagom EU. Starka krafter har försökt och försöker alltjämt att förvandla unionen till en stat. Men Europas folk vill inte gå så långt. Och om de tror att det är vad EU leder till, ja, då kommer de också att börja frågasätta själva idén med EU och vad den kan leda till. Och om man går den vägen, ja, då kan vi bara titta på våra brittiska vänner.
vad det kommer att leda till. För det har de visat med all icke önskvärd tydlighet. Vi pekade på detta redan 2014, varnade för det, men allt för många av unionens makthavare förmådde inte förstå oron inför en framväxande superstat. De förstod inte lagom. Därför är vår roll, vårt arbete och vår valrörelse så förtvivlat viktig. Inte bara för oss, utan för hela Europasamarbetet. För om de europafientliga krafterna upplevs vara det enda skyddet mot att allt mer makt flyttas till Bryssel och Strasbourg, ja, då kommer de att få väldigt många röster. Och de krafterna, de kommer inte att nöja sig med att renovera EU. De vill riva EU, jämna Europabygget med marken. Det vore en katastrof. Det var detta är vad valet handlar om. EU har en sån enorm potential. Det finns så mycket som unionen behöver göra. Den inre marknaden behöver stärkas. Fler ska kunna arbeta och bidra till samhällsutvecklingen i alla EU-länder. EU behöver fortsätta vara en stark aktör i den globala handelspolitiken. EU måste vara de mänskliga rättigheternas orädda väktare. Människovärdet fastnar inte i tullen och miljöproblemen känner inga gränser. Här, just här, måste EU tala med en enda stark röst. Det här är svaret på Henry Kissingers klassiska fråga. Vem ska jag ringa när jag vill tala med Europa? Skillnaden mellan oss och Sverigedemokraterna, det är att vi ser EU som en möjlighet, inte som ett hot. Skillnaden mellan oss och Liberalerna, det är att vi ser EU som ett medel, inte som ett mål. Det här är vad vår valrörelse handlar om. Det här är vad Kristdemokraterna erbjuder och lovar. Vi vill göra EU lagom igen. Människovärde. Kristdemokratins grund. Vad menar vi med det? Ja, den frågan blev aktuell på nytt härom veckan. Stefan Löfven, till vardags statsminister. Han fick för sig att han skulle extra knäcka som teolog. Han ifrågasatte hur Kristdemokraterna egentligen har det med sina kristna värderingar. Och så citerade han Bibeln, till råga på allt, ett av mina favoritbibelord. Vad hjälper det en människa om hon vinner hela världen men förlorar sin själ? Man kan nästan höra hur glassplittret i glashuset faller. För det här är ett ganska stiligt uttalande ifrån en man som just nu genomför just den politik som han kampanjade stenhårt för att vara emot för ett halvår sedan. Men framför allt så är det ett ganska märkligt angrepp. Vi kristdemokrater har funnits i riksdagen i snart 30 år. Vi har regerat landet i 11 år. Burit ansvaret för bistånd, för infrastruktur, civilsamhällsfrågor, sjukvården, socialtjänstlagen, äldrepolitiken, den ekonomiska familjepolitiken, bostadspolitiken och finansmarknadspolitiken. Och ändå vet Sveriges statsminister inte vad kristdemokrati är. Det ingår ju ändå i kursplanen för samhällskunskap för årskurs 7-9 i Sverige. Men det är okej, vet man inte så vet man inte. Stefan Löfven, du lyssnar säkert på detta. Kommer att behöva lyssna på detta efter det här i alla fall. Så här kommer helt gratis en nybörjarkurs i kristdemokrati. Känns det konstigt att berätta om detta för er, men tänk att det är till Stefan Löfven. Kristdemokratin vilar på idén om människovärdet. Att människan har ett unikt och okränkbart värde som medför både rättigheter och förpliktelser. Vi talar hellre om personer än individer, för individ, det används även om djur och växter. Men person, det syftar alltid på en människa. Människan är en social varelse som behöver andra människor, inte bara under kommundagar.
Man behöver naturliga gemenskaper bortom de skyddsnät som politiker stiftar lagar om. Och människan är ofullkomlig. Hon har både brister och fel och behöver därför både hjälp och vägledning. Och den vägledningen finner vi i den judisk-kristna etiken. Inte att förväxla då med en specifik religiös tro. För man kan tro olika eller till och med inte alls och ändå vara medlem i KD. Till och med Stefan Löfven skulle kunna göra som över 25 000 andra redan gjort och bli medlem hos oss. Men då... Vi för till protokollet att alla kristdemokrater inte applåderade till tanken på att Stefan Löfven skulle söka medlemskap. Jag noterar att det inte flög riktigt. Ja. Men om han skulle göra det, då måste han släppa idén om det färdiga samhället. Eftersom vi vet att människan är ofullkomlig, så vet vi även att människor inte kan skapa perfekta system. Kristdemokratin har faktiskt ingen utopi. Ingen nattväktarstat och inget klasslöst samhälle. Vi tror att människor i frivillig men livsviktig gemenskap tillsammans löser problem som hamnade i deras väg. Vi kommer inte att förlora vår själ, men vi strävar heller inte efter att vinna hela världen. Vi strävar efter att varje dag, varje månad, varje år kunna se oss själva i spegeln och säga: idag gjorde jag vad jag kunde för att samhället skulle bli lite bättre och lite tryggare. Det är det närmaste vi har en utopi. Det är vad vi står för, det är vad vi gör. Vi ser människovärdets betydelse för varje enskilt politiskt område. Inget samhälle blir någonsin perfekt. Men ett samhälle som bygger på människovärdet kommer alltid att vara överlägset ett samhälle som inte gör det. Det här var den bärande tanken när kristdemokratin reste sig i Europas sönderbombade städer och sa: aldrig mer världskrig, aldrig mer dödsläger, aldrig mer totalitära tankar om ett tusenårigt rike som ska byggas ovanpå överfyllda massgravar och bloddränkta slagfält. Den stat som i sina medborgare ser sina överordnade, inte sina underkuvade, den staten förstår människovärdet och den kommer också att vinna både freden och friheten. Och när freden och friheten väl har vunnits, då återstår allt det andra. Skolan som ser varje barn som det mirakel hon är. Sjukvården som lindrar smärta och läker sår. Äldreboendet som ger den åldrande människan ett värdigt liv. Familjer vars val accepteras och vars samhällsbärande roll respekteras. Detta, Stefan Löfven, får bli din läxa till nästa intervju. Och detta, mina vänner, det var alla vi här inne, alla kristdemokrater i Sverige och runt om i världen står för och gör. Och vi räds ingen jämförelse med andra politiska rörelser. Inte med Stefan Löfven och inte med någon annan. För ingen har någonsin behövt fly från ett kristdemokratiskt samhälle. Ingen har behövt svälta i ett kristdemokratiskt samhälle. Inga demonstrationer har krossats under stridsvagnar i ett kristdemokratiskt samhälle. Det här är hela skillnaden. Det här är vad människovärdet gör i ett samhälle. Och därför står vi raka i ryggen. Vi pekar ut riktningen, ignorerar förolämpningarna och vi säger med en stark röst: vi är inte bara kristdemokrater, vi är stolta kristdemokrater. Tack för att ni har lyssnat. Tack för det ni har gjort. Vi fortsätter arbetet. Stort tack.